titta på alldeles själv där flygplanet stegrar sig nästan 90 grader uppåt från planflykt. Jurgis, som är från Litauen, han är en av världens bästa piloter i toppgrenen i konstflyg, nämligen Unlimited Freestyle Aerobatics. När man tävlar så finns det många olika klasser, där den enklaste är Basic, sen Sportsman, och så går det uppåt, och största, svåraste klassen är Unlimited, men så finns det då Unlimited Freestyle också. Det har ju kommit många nya varianter nu, som Edge till exempel, men Sukhoi klarar sig fortfarande väldigt bra i de här klasserna. Flygplanet är en avancerad konstruktion med stora roderytor och en råstark skärmmotor, som ger extra mycket kraft i förhållande till vikten, och en brutal vertikal prestanda som Jurgis bjuder på. Nu ser det ut som att han stiger upp till den här magiska höjden. En av de mest spektakulära manövrarna är ju den när han skruvar sig neråt. Ja, det är inte en spin alltså, utan det är en annan form av skruva han gör ner. Ja. Och räkna hur många varv det blir. Rotationen, den kommer öka till 2 varv per sekund. Från minst en och 1,5 kilometer upp i luften, och sen fortsätter den ner till säkert avstånd. Och ni får hjälpa till att räkna, för att jag brukar tappa räkningen ganska fort. Se hur många varv han klarar. Jag frågade honom, hur många varv brukar du göra sen? Ja, det beror på höjden jag börjar på. Okej! Jag har redan tappat räkningen. Hur många blev det? Jag hoppas att man kan räkna ut krökarna på röken. Ja. Räkna det. Det är jag förstår inte hur han klarar det alltså. Men det är klart. Klarar man sig ganska långt. Nej, det gör man inte. Det här är ju mer för att vi ska kunna följa flygplanet. Förstärker det visuella intrycket. Thank you.
i sig genom att gå upp och snurra runt lite så här. Ja, han tycker det är kul att komma hit till Dala-Järna, där bergs på. Så han får fritiden och tar på en elka. Hans mest kända uppvisning var en flygbordning under en bro som fortläggade en som var 7 meter hög. Kolla nu, nu hänger han där och sen så glider han bakåt ner innan han liksom tumlar runt. Honom här igen.
Jurgis började sin bana som flygplansingenjör och han har varit med att konstruera och utveckla Sukhoi-planen. Alla tre, 26, 29 och den här som han flyger nu. Där kommer kåpran igen. Jag tror att han är ensam i världen när man gör det när man är flygplan. Det gör han precis innan han ska landa, som om det är det naturligaste i världen. Thank you.